God morgon på er, jag gick ut i utrummet här för att de andra sitter och jobbar där inne. Jag vill inte störa dem för mycket med mitt snackande. Men kolla på det här. Det är så otroligt vackert. Det ser ut som att det kommer bli en helt fantastisk dag här ute på västkusten. Men innan vi börjar dagen här ute på västkusten så tänker jag att ni ska få se vad vi gjorde för 3 dagar sedan. Gjorde vi det största som hänt oss väldigt länge. Vi flyttade in här. Eller flyttar in. För att det här är faktiskt en dag tidigare. Ja, det här är så sjukt. Vad är läget? Eller det är du som köpte den, men vi ska gå tillsammans. Vi ska bli sambos på riktigt. Det är så jäkla kul! Och förlåt om det ekar en massa, för vi har inga möbler, ingenting. Allting ska köpas nytt. Vi har ett bord. Ett bord har vi. Det är lite skevt också, det är det värsta. Lite skevt, ja. Men så det här är vad ni kommer få se mycket, mycket vloggar på nu framtiden. Ja, det är så jäkla kul. Riktigt spännande, och vi måste visa badrummet också såklart. Med lite grejer där inne. Oh, lite grejer här. Vill man börja packa upp lite, installera sig. Det är här inne. Ni kommer få se vlogs. Ja, det är så sjukt. Det är så jäkla roligt. Och jag är så taggad på att inreda. Jag med. Eller det är ju Vilma som kommer inreda det mesta. Men jag är ju med. Vi gör det gemensamt. Yeah. Hon är experten på detta. Men jag kommer väl snicka in där med mina nördgrejer. Typ sonos-högtalare och annat sånt. Så Sonos vill sponsra så är det bara säga till. Jag finns där. Jag slipper gärna spendera de där pengarna. Men annars kommer jag göra det. Jag vill högtalare i varje rum. Att vi har liksom ett sovrum nu, det har vi inte haft innan. Och så har vi walk-in closet också. Oj, oj, oj. Men nog om detta nu, vill ni se mer av detta så länkar jag till Vilmas video. Jag tror det blir detta hörnet. Så då kan ni bara kika in på den när vi faktiskt flyttar in hit på riktigt så ni får se hela denna dagen. För jag tog bara lite stund på denna dagen och passa på att spela in till min kanal för att ni får inte gå miste om det helt. Och tryck gärna på tummen upp på denna videon. Kan vi få över 1000 likes på denna så blir jag svinglad. Alltså, ja. Kom igen nu, vi flyttar ändå in i min lägenhet. Hoppas ni är taggade på lite lägenhetsbox. Men nu tillbaka till framtiden. Alltså vilka jäkla dagar, nu får vi nästan sluta. Okej, okej. Nu hoppar vi tillbaka. Nu är vi tillbaka i framtiden igen. Alltså Jessie, du är ju så jäkla söt. Som snor min plats sådär. Det är någonting med henne att hoppa upp på alla bänkar hon ser. Det känns som att 95% av de här videorna består av att jag är en riktig nörd. Och bara, kolla den här utsikten. Kolla den här soluppgången. Kolla den här solnedgången. Men det är så vackra platser, jag får se och jag vill bara dela med mig av det till er. Det tycker jag är lite kul. Nu tänkte jag faktiskt tvinga Vilma att sitta här en liten stund medan jag lyfter drönare och flyger lite. Alltså det här ser ju så idylliskt ut. Återigen till mina utsikter, men kolla på det här. Wow. För därför vi ska ta dagens fråga också, för jag glömde det i förra videon. Och då är dagens fråga från mig personligen. Hur känns det att flytta ihop med mig, Vilma? Vi ska bli sambos nu på riktigt. Det känns skitbra. Vi är typ ishbott tillsammans innan. Så det känns inte så nervöst. Eller nej, vet du en grej som vi inte har liksom fått uppleva, eller som jag har fått uppleva innan med dig. Det är ju att du faktiskt ska kunna ha en garderob med alla dina saker och inte bo i resväska. Ja, just det. För att alltså, sen jag träffade Emil så har han bott i resväskor. Och han har haft alla sina grejer i Österrike, Åre, Malmö, hos mig, hos min mamma, pappa. Alltså så mycket ställen. Så att, du kan inte skylla på det längre. Nej, för du har alltid kommit undan. Men jag har ingenstans att plocka upp och jag bär med kläderna överallt. Jag har inte tänkt på det, det var lite jobbigt. Jag har ingenting att skylla på, då måste jag verkligen vara duktig och packa in allting. Ja, jag hoppas väl det nu då, men vi får väl se. Ja, du får komma med en update sen känner jag. Ja, annars kommer det bli så bra. Now, it's time. Och för er som undrar så flyger vi den här gången med en DJI Mavic Mini. Den har jag snott från Vilma och Emil. Jag visste inte ens att vi hade den. Nej, Mavic Air heter den, förlåt. Sjukt bra drönare, dock lite kort räckvidd på den. Vilket är lite jobbigt, så jag märkte den när jag flög sist att jag flög lite för långt och då slutade jag helt plötsligt att se på displayen på mobilen. Det var inte så bra.
Jäklar vad det blåste mycket, det var inte alls lätt att filma. Och Jesse gillar inte den alls. Och mina fingrar är iskalla, man tror att det är sommar men det är fan inte sommar än. Men nu ska jag packa ihop drönaren och så ska vi dra upp och se vad vi hittar på härnäst. Ni vet vad det är dags för. Det är dags för stryk igen. Nu ska vi ge de rackarna stryk idag igen alltså. Nej, det blev inte jättemycket till stryk de fick sist. Får vi se, jag hoppas att jag lyckas bättre den här gången. Ska vi se vilka lag vi kör idag. Janne kommer ner lite senare så vi tar den här bilen nu. Det är lite halvstorm här idag så att jag vet inte hur bra GoPro Maxen tar upp ljudet. Men annars tycker jag det är jäkligt kul att köra lite mer med GoPro Maxen i vloggen. Som ni såg i den förra så var det lite mer från den här kameran. Vad tycker ni om det? Jag diggade stenhårt. Okej, då börjar vi. Vi börjar alltid spela om vem som ska få serva. Det är lite fusk mot dem för de har inte solen rakt mot ögonen som vi har. Men jag tror vi ska ta den då. Vi kör Skåne mot Trollhättan. Exakt, Skåne mot Trollhättan. Kör! Okej, det började kanske inte bäst utan jag gjorde så vi förlorade så de fick börja serva. Men nu tar vi igen det. Inga problem, eller hur Sasha? Vi fick göra det. Okej, då kör vi. Jäkla match idag. Ja, det var jävligt kul. 1:40 kör vi. Kommer bli padelproffs efter detta. Oh, Jackelito och Jackelej, Emil. Jajamän, vet du. Det är så det blir. Efter padel blir det Jacke. Ja, det blir värre då. Oj, oj, oj. Ah, det här är ju världsklass. Finns det fråga er som toppar detta? Jakutsi är verkligen på önskelistan till framtida... Jakutsi är verkligen på önskelistan till framtida drömhus kan jag säga. Det här är ju oslagbart, verkligen. Jag uppskattar Jakutsi sjukt mycket mer än vad jag uppskattat bad inomhus. Tycker ni det är nice med bad liksom? Jag tycker typ inte det. Vilma älskar det, det är det bästa hon vet. Jag tycker det här är det absolut bästa jag vet. Vi får se här om Emil och Sasha ska hoppa ner snart också. Vill man vara lite osäker? Jag ska se om jag kan ställa någon rolig fråga till Emil. Vad han driver ändå företag och er. Och jag håller faktiskt just nu på att starta upp ett nytt företag. Så ni kommer få se mer av alldeles strax. Det känns skitspännande och skitkul och det är helt rätt. Och det är någonting ni förhoppningsvis kommer gilla också. Kunna ta lite del av. Och få vara delaktiga i. Så att mer än så kan jag inte säga. Så tänkte jag kanske ställa Emil någon fråga angående sånt. För han är faktiskt... Kommer två vadsugna? Nej, kommer den till lite rackar där? Jag satt precis och berättade att jag kanske ställa någon fråga till dig angående företag. Du driver ju faktiskt ett eget företag. Okej! Okay. Vet inte om mina följare är intresserade av det, men jag är sjukt intresserad. Ja. Tänkte att de kan få ställa någon fråga i kommentarsfältet till nästa vlogg också, så du kan svara på. Ja, det blir bra. Det blir bra. Emil, jag har tagit en liten fråga här till dig, du som är så framgångsrik businessmänniska. Vet du det, vet du? Okej, men om ni har några frågor till Emil så ställ dem i kommentarsfältet så ska vi svara på det till nästa video. Mm. Men vi kom på en liten fråga här som kunde vara intressant. Mm. Alltså många har ju bara en idé och verkställer aldrig riktigt. Det kommer aldrig till skott. Mm. Har du tips på hur man ska våga komma till skott liksom? Alltså jag tror verkligen det är att man måste bara göra någonting. För det är väldigt många, alltså både så här under alla år jag har liksom drivit företag och folk som bara men fan jag vill också starta någonting, jag vill också göra någonting. Och så sitter man och väntar på den här million dollar idén.
Men man aldrig kommer till skott. Man får någonting och så bara, nej men fan det funkar inte längre. Så är det någon som säger någonting. Jag tror att det gäller bara att börja. Alltså någonstans när jag och Vilma började så var det verkligen så bara, men vi tog någonting som vi tyckte om att göra. Eller Vilma liksom var bra på, bara med sminkborstar. Finns det någonstans i marknaden där vi kan förbättra det som redan finns? Så jag tror verkligen inte att liksom komma på hjulet igen. Utan nej, ta exakt. Någonting som finns, ta någonting ni tycker om och brinner för. Och se, kan man på något sätt göra det här bättre? Ja. För jag tror verkligen idag att mycket handlar om liksom kvalitet och kunna leverera bra grejer. Och det finns ju mycket... Nej, men jag tror det finns mycket liksom, olika typer av branscher som går att förbättra. Men framförallt bara liksom, ja, men kom igång och gör någonting. Sen så kommer det kanske de 10 första projekten gå åt helvete. Exakt. Men så tänkte jag också att det är liksom, som jag har förstått eller börjat tänka nu, varför jag vågar börja liksom starta grejer. Är för att det känns som att man knyter kontakter i alla fall. Och det är de kontakterna kanske får inte starta något helt annat än det man gjorde från början. Nej, men verkligen. Och just erfarenheterna. Så jag vet att typ jag för 2 år sedan tänkte så här, fan, men nu kan jag ändå ganska mycket. Ja. Och kan allt. Men typ nu så här, 2 år efter bara. Alltså så här, jag kunde ingenting för 2 år sedan. Och jag kommer tagligen om 2 år till känna så här, fan, jag kunde ingenting för 2 år sedan innan. Antagligen. Ja. Att man lär sig så jävla mycket på vägen. Och det är därför man inte kan liksom läsa sig till det riktigt. Utan man måste bara ha erfarenheter av att faktiskt göra det. Det var bra tips. Då får ni tacka för. Faktiskt. Men det är verkligen som du säger, bara komma till skott och göra det. Och sen så brukar ju vägen leda en dit man ska. Lite så känner jag faktiskt. Man behöver inte oroa sig, det är bara gå all in. Kanske inte riskera allt man äger. Nej, direkt, det behöver man göra. Men börja liksom, börja lite villigt. Skit i familj. Jag hoppas ni tyckte det var intressant. Jag tyckte det var skitspännande. Här har vi avslutat varje kväll hittills, typ här. Fotboll här ute och så annat program här inne. Det är jäkla mysigt att sitta här i utrymmet och kolla på TV. Helt otroligt. Men jag vill bara snika in och säga tack för att ni kollat på den här videon. Hoppas ni har haft en riktigt bra dag. Hoppas att er dag fortsatt blir bra. Så ses vi igen på söndag. Ha det bäst. Hej då.